Ingen behöver göra någonting. Det är en liten flört. Allting kan hända på Lidingö. En liten julbord. Vi får vara glada att vi är här. Vi vet ju inte hur länge det är nya restriktioner på gång. Så nu har vi kul ikväll. You and I are just like a couple of times.